Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Det här är bara en kort informationsvideo. Jag har bara ett par grejer att säga. Oj. Först så vill jag bara säga att jag ber om ursäkt återigen. För jag har inte lagt upp en video på typ en månad eller vad det är. Och det tycker inte jag är okej någonstans. Det tycker väl inte jag verkligen. Men nu är jag tillbaka. Jag är efter en lång paus från jul och nyår. Sen är det en grej jag har sett på min kanal som jag är riktigt tacksam för. Jag har nått 2000 visningar. Vilket jag tycker är riktigt kul. Verkligen jätteroligt att jag får se lite. Några människor i alla fall som kollar på min kanal. Jag är riktigt tacksam, verkligen. Och den här videon är bara lite som en side note med. Ny video kommer redan ikväll. Det får ni se då vad det är i den videon. Men det är en vanlig gaming-video egentligen, men ändå. Sen har jag även ett nytt färgtema på min kanal. Det är ett blått tema istället för en rödgrön. Jag gillar det lite bättre. Det ser lite bättre ut tycker jag. Jag kan lägga bilder på skärmen både på profilbild och omslagsbild. Men ja, det här var bara en riktigt kort video som sagt. Jag har nästan bara babblat mig igenom allt det här. Men nu har jag slutat babbla. Jag glömde lägga till en grej såklart. Jag har filmat ungefär 2 minuter av fyrverkerier också från Ronneby. Det var riktigt extremt. Det är bästa fyrverkerierna jag har sett sen jag såg fyrverkerier första gången. Men den videon lägger jag här. Nu är det direkt efter den som ni ser på just nu. Så tack åter igen för 2000 visningar. Jag är riktigt tacksam för det. Och sen har jag även nått 25 subscribers. Det är faktiskt väldigt bra. Jag gillar verkligen det. En fjärdedel till 100. Jag är riktigt tacksam verkligen. Sätt gärna. Men i alla fall. Gott nytt år som sagt. Och kolla gärna om ni på det här fyrverkerierna om ni vill. Peace out.